Detta återspeglas i dess positiva effekt. Det är också en slags matextrakt. För japanerna är det en daglig praxis. Eftersom om immunförsvaret fungerar bra och hälsan, om vi håller oss friska kommer vi inte att behöva ta mediciner, utan istället konsumera mat eller kosttillskott som Activedan. Vi kan uppnå dessa effekter eftersom om vi skulle konsumera själva alger, skulle vi eventuellt behöva äta lika mycket som japanerna på ön Okinawa. Men på så sätt kan vi uppnå samma effekt med mycket mindre mängd eftersom vi inte har allt så stort. Med stor respekt hälsar jag intresserade parter välkomna och vill återigen prata om Activedan eftersom jag länge har vetat att alger faktiskt är mycket fördelaktiga för många saker. Jag är en av de ledande förespråkarna för blodgruppsanpassad kost i landet. Och när jag fick reda på och bekräftades att Activedan är effektiv för alla blodgrupper uppstod genast frågan om vad Activedan är för produkt, i vilken form den finns, som extrakt eller bara som alger. Och det visade sig att det är en extrakt och den innehåller endast den aktiva substansen, fucoidan. Och den har en sån stärkande effekt på immunsystemet att vårt immunsystem faktiskt kan motstå alla påverkningar som attackerar oss. Vare sig det är strålning, infektioner eller på grund av några störningar i vårt immunsystem, vilket återställer immunsystemets funktion. Därför kan jag säga att detta förbättringen som kan ses i blodprover. Jag kan säga att det är effektivt om du dricker denna dryck före måltiden, precis i början av måltiden. För att uppnå förbättringar som kan ses i blodprover krävs regelbunden och konsekvent användning under minst en månad. Och det kommer att vara mycket användbart, men förvänta dig inte att du kommer att må bättre efter en eller två drycker. Fråga den som har provat det, och de kommer bara säga bra saker om det. Ta hand om din hälsa och välmående. Ta kontroll över din hälsa och använd Activedan.